god morgon och välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra en liten do it yourself julklapps tips som jag ser fram emot jättemycket att göra. Jag kommer faktiskt ge bort den här själv i julklapp. Och så ska vi svara på lite, jag vet inte om man ska säga rykten eller påståenden kanske. Jag har i alla fall skrivit ut min Insta-story så här. Fyll i meningen. Oscar... och Helene... Så jag ska läsa upp påståenden om Oscar och han om mig. Och så ska vi... Jag ska svara på vad jag, om jag tycker att de är sanna om Oscar. Och han ska svara på om han tycker att de är sanna om mig. Här har vi då dukat upp lite grejer som vi kan tänkas behöva. Och det här vaxet ska man typ smälta till att börja med. Vi får se hur det här går nu då. Selma har precis somnat. Hon brukar sova i typ 1,5 timme på dagen. Svea bestämmer sig för att sova lite när hon vill. Mm. Och inte vill. Det är svårt att planera med barn. Man vet aldrig när det händer något eller inte. Precis. Nu ska vi i alla fall börja med att smälta vaxet. Och det står så här. Värm förpackningsbehållaren med vaxet i ett vattenbad. När färgen av vaxet har löst upp sig häller du på lika mycket varmt vatten som vaxet så att vaxet stiger mot ytan. Vi testar på en först då. Ser om så att det inte det skiter sig, för nu har vi bara 2 burkar hemma. Då har vi vit och turkosfärg. Jag vet inte om vitt behövs, om det ändå blir vitt av det, men eller? Ja. Vi kör en vit och en turkos. Ja, det kanske det blir. Ska vi ha i lite vitt på en gång? Nu? Nej. Inte nu. Nu ska vi väl ha när det är smält. Då tar vi lite nu då. Okej. Det tar så lång tid. Ska vi göra bägge på en gång? Vi får ha lite tålamod. Ja. Det är fan det du har minst av. Ja. Okej, ska vi börja med ett påstående om mig då? Mm. Helene är perfektionist. Jag säger ja. Du säger jag. Jag tror inte jag behöver säga det mer. Jag är verkligen det. Mm. På vissa gör jag det. Ja, precis. Men andra, absolut inte. Du är en perfektionist med jävligt dåligt tålamod. Så, ja, det är ganska bra beskrivet. Mm. Oskar är en blyg grabb som inte vågar säga ett skit. Ja, nej jag skojar. Nej. Jag kan tänka mig att det framstår så i mina YouTube-videos för att du tycker att det är lite awkward. Men jag tycker inte om att vara framför kameran. Nej, i vårt förhållande så är det ju du som är en sociala, utåtriktade och jag är den blyga. Ja, men inför folk är det inget problem. Nej. Om man står och pratar med någon och ställer sig framför en kamera som inte har ett ansikte och som aldrig svarar. Det är skitsvårt. Så är vaken. Perfekt. Vad gör ni då? Fisgrön. Nu börjar det närma sig. I alla fall på en. Ta lite ut kameran. Tittar du på? Ja, perfa. Det vi ska göra idag är sån här Pinecone Fire Starter. Ja. Och för er som inte vet vad det betyder så är det alltså kottbraständare. Eller? Ja, tallkottsbraständare. Tallkottsbraständare. Jag ska försöka göra en present idag. Du kanske också ska göra någon present till någon. Till mig kanske. Det här, man ska i alla fall... Ja, jag är lite osäker. Vi har i alla fall lyckats smälta vaxet här nu. Och ska göra det här. Lite mysigt. Jag tror att man ska... Vill du ta saxen borta? Mm. Börja med att typ snurra in... Och nej, börjar trassla här. Försök. Vi börjar med lite. Mm. Så kanske. Man ska tydligen börja med att... Knyta andra. Kör du också. Okej. Okay. Man ska börja med att... Jag tar den stora. Kom ihåg att låta en veke sticka ut liksom här uppe också. Mm. Så det knyter en liten knut på toppen där så att man också kan doppa lättare. Men sen ska man snurra in den här veken in i kotten så här. Så att det här ska ju vara någonting som hjälper en att så här starta en eld. Och så är det lite fint och mysigt att lägga fram så här på ett litet fat kanske någonting. Eller? Tror du på mig nu? Ja. Mycket mysigt.
Jag vet inte hur snabb man måste vara med det här. Jag hoppas inte att det är så stressigt. Det åker inte. Okej, jag testar nu. Så, och så ska man linda. Ja, linda in den. Sen kommer det liksom att tända eld här uppe på. Och så är den liksom en vaxkotte. Och sen kommer den brinna sakta här så att den liksom... Om man kan använda den för att eld. Eller starta en eld. Mm. Brand. Nej. Starta en brasa. Nu doppar jag. Gör det. Nej, sjunk då. Så. Och sen måste det här... liksom svalna mellan varje lager så att det ska hinna stelna. Och sen så får man doppa en gång till sen och kanske en gång till. Minst 3 gånger tror jag i alla fall. Hjälp till lite. Ja. Woo! Så. Nu är min stelnat. Kolla! Första lagret. Jag doppar lite bredvid här. Ja. Jag har tänkt mig så här. För att jag har en liten... träbox här, men den ser ut så här inuti. Så jag har tänkt att man i varje fack ska lägga en liten kotte och så pyntar man upp den här boxen. Jag har köpt sprayfärg också ifall att man vill spraya den. Ja, pynta lite grann och så har vi lite sån här vax som man kan smälta och stämpla. Helene fiser mycket. Nej, det gör faktiskt inte. Jag tror att hon nästan är lite övernaturlig, för jag har aldrig märkt så att du har sket eller fes. Ja, någon gång i sömna eller fes. Men nu har vi ändå varit ihop i 6,5 år. Ja. Ser sig jättemycket på tavlan i köket eftersom äggen där inte är symmetriskt lagda. True. Ja, det är fan sant. Jag hatar den hela tavlan. Men ska du bestämma dig för en fråga eller har du bestämt dig eller bara sitter du kul att läsa för dig själv eller? Blir aldrig arg. Så du har droppar på din Oscar, ska det vara det? Men vadå, hur får man inte det då? Ja men, skaka lite. Jag skulle nog säga att du har lång stubin. Och när du blir arg så håller du det för dig själv. Du är lite ja. Tyst så här. Alltså, det är inte så att du så här bryter ut och blir typ så här sur och arg. Utan du är mer så här, ah, ja. Men jag blir inte vardagsarg. Nej. Så här, går runt och... Nej, bitter åt saker, utan du är mer så här... Ja, men jag blir arg fast jag höll käften. Ja. Och sen till slut så blir jag skitarg. Jaha, men du märks inte? Eller? Nej, då brukar jag gå ut och hobby. Jaha. När jag blir så här riktigt... Då får du gå ut och... Asförbannad. Då går jag ut i huggkubben. Som jag säger någon gång så här, bara, nej men då ska du ut och hämta veden. Det betyder att jag... Du är ute och döda lite vekabbe. Ja. Hur många gånger skulle du droppa din kotte? Jaha, men jag trodde att man skulle täcka hela. Nej, det behöver du inte göra. Men skaka lite så att du inte... Nej, nej, jag vill ha droppar. Jag tycker det är coolt. Okej. Det är skönt. Jävla skit! Jag tappar. Dina droppar. Mina droppar blir platt. Men kanske han kan... Kolla, det kan han stå. Svea sitter i sån här hoppgunga emellan i dörröppningen här. Hon är nöjd. Och sen sucken efteråt. Helene har dyslexi. Ja, det den som skrev stavat fel på dyslexi. Nej. Nej, jag tyckte du uttalat. Jaha. Kanske för att jag har dyslexi. Jag vet inte om du har det, men du läser saker väldigt stressat i alla fall. När färgen och vaxet har löst upp sig häller du på lika mycket varmt vatten som vaxet så att vaxet stiger mot ytan. Och inte uppfattar allt som står alla gånger. Nej. Ja, men alltså och sen när du skriver så snabbt. Så det blir alltid fel och så blir alltid arg. Vi gjorde ett dyslexitest i skolan när jag var yngre. Och jag fick svaret att jag hade dyslexi. Men min lärare sa bara, nej då, det har du inte. Jag vet inte om jag har det eller om jag bara är sjukt dålig på att stava. Men jag tror att jag har det. För att när ibland jag läser ett ord. Alltså jag kan inte se vad det står. Och när jag har skrivit ord så bara, men alltså vad står det här? Alltså, bokstäverna har hamnat på helt fel plats och jag märker inte ens det. Hur många gånger jag läser ordet? Kan det bli så för dig någon gång? Ja, men nej, ja. Inte på det viset tror jag. Men alltså, det här med att man inte liksom ser vad det står. Man försöker verkligen säga, men alltså vad står det? Så är jag och jag tror att det är dyslexi. Jag vet inte, du har rätt. Wow, nu tar jag hela handen. Nu har ju vaxet... typ, det har ju ställt till sig, det går inte att doppa. Men kolla. Oh, oj,
liksom över ytan som har stelnat. Så nu har jag gjort en turkos blandning också. Oj. When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas, a winter wonderland, a snowball. Oscar blev slagen i pannan när han var liten, därför har han buckla på pannan. Jag bara ser ut så här. Jag ser ut så här. Min huvudform är vad den är. Oscar, du har ju en liten buckla här i vad heter det? Brynbenet, okay. Liksom. Brynbenet. Mm. Jag har också det lite grann. Så en fena mitt på huvud. En liten fena som går längs med huvudet så här. Tänk om du skulle bli flint. Vad kul det skulle se ut. Helen är hypokondriker. Nej, det skulle jag nog inte säga. Inte? Nej. Vad bra. Jag skulle nog säga att jag är hypokondrisk när det gäller cellmosfia och djuren. Ja, då är jag sitter och googlar som fan. Ja. Jag har trött på det. Men när det gäller mig själv? Nej. Är det kul att pyssla, Oskar? Det beror på vad man pysslar med. Var det här kul pyssel? Ja, lite trevligt. Vad står det? Ja. Jättemysigt. Det känns det som att man kan använda dem till någonting. Ja. Inte bara hänga upp dem och tätt på, för det tycker jag är skittråkigt. Hej, god morgon mitt i inspelningen. Hej. Hej. Vill du se vad fint mamma och pappa har gjort? Pappa gjorde den där i pausen. Och nu kommer någon, Oskar. Johnny kommer. Dags för inslagning. Vi fick lite gäster och Selma vaknade. Och så är jag vaken. Så att jag sköter inslagningen själv nu, tänkte jag. Det är ändå bara jag som tycker att det är... kul. Nu tänkte jag bara att jag ska slå in det här på någonting, något mysigt sätt. Och då har jag den här, jag tänkte i alla fall att jag ska slå in några stycken. Så att jag har ett i varje fack i den här. Tanken var ju först att jag tänkte att jag skulle spraya den i sån här mörkbrun färg. Men jag skippar det, för man måste typ, alltså jag tror inte att det går att pilla loss de här låsen. Man måste tejpa in dem och grejer, så att jag skippar det, som sagt. Sådär då. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och gör ni det får ni såklart tumma upp den. Och kommentera och prenumerera. Och så ses vi i nästa video imorgon igen.